Hej! Här följer en genomgång av inläsningstjänst app för iOS. Med appen kan skolelever ladda ner och lyssna på inlästa läromedel från Inläsningstjänst. För att ladda ner appen går du in i App Store på din enhet och söker efter Inläsningstjänst. Appen kostar ingenting att ladda ner, men för att du ska kunna använda den måste din skola eller kommun vara abonnemangskund hos oss på Inläsningstjänst. När appen laddats ner öppnar du den genom att trycka på Inläsningstjänstsymbolen på din skärm. Första gången du gör detta blir du tillfrågad om du vill använda mobildata. Mobildata använder du om du inte har tillgång till en trådlös nätverksanslutning. Notera att om du väljer att använda mobildata kan surfpotten i ditt mobilabonnemang snabbt ta slut Därför är det bättre att använda trådlöst nätverk. När du svarat ja eller nej på frågan om mobildata är det dags för dig att logga in i appen. Här fyller du i dina användaruppgifter. De har du fått i ditt välkomstmail från Inläsningstjänst eller av din lärare. Om du är den enda som kommer att använda enheten kan du välja att appen automatiskt loggar in dig framöver. Det gör du med den stora knappen under inloggningsrutan. När du loggar in kommer du till din egen unika bokhylla. Här kommer du att se de böcker du valt att lägga till eller ladda ner. Beroende på vilken internetuppkoppling du har tar det några sekunder att ladda bokhyllan från vår server. Har du ingen uppkoppling alls laddas en sparad version av bokhyllan. Längst ner på skärmen finns tre symboler som visar var i appen du befinner dig. Förutom bokhyllan finns här även egna filer och meddelanden. Bokhyllan är den plats där dina läromedel från Inläsningstjänst hamnar, så det är den du kommer att använda mest. Under Egna filer hittar du böcker du valt att föra över via iTunes eller laddat ner på din enhet direkt via webben. Under meddelanden kan du i framtiden komma att få notiser från oss på Inläsningstjänst, om det finns viktig information vi vill att du ska få ta del av. Om du gått in under egna filer eller meddelanden och vill tillbaka till din bokhylla trycker du på bokhyllesymbolen. Längst upp till höger på skärmen finns ett förstoringsglas. Här trycker du om du vill söka efter böcker att lägga till i din bokhylla. Om du har tillgång till bokens ISBN-nummer är det den bästa sökningen du kan göra. På det viset kan du vara säker på att det är rätt upplaga av boken du väljer att lägga i din bokhylla. Om du inte har bokens ISBN-nummer kan du istället söka efter bokens titel. Här väljer vi att göra en sökning på himmel. Du får då upp tre böcker att välja mellan. När du valt den bok du vill ha trycker du på den och väljer att lägga till den i din bokhylla. När du gjort det får du upp en informationsruta. Den berättar att boken lagts till i din bokhylla samt informerar dig om hur många nedladdningar du har kvar på ditt konto. Skulle dina nedladdningar ta slut så kan du alltid be en lärare att fylla på med nya nedladdningar. Tryck OK. Genom att trycka i övre vänstra hörnet tar du dig tillbaka till din bokhylla. Den uppdateras automatiskt och den nya boken du precis lade till ligger nu i din bokhylla. När du lyssnar på böcker via appen streamas de för att de inte ska ta upp någon större datamängd på din enhet. Detta innebär att du behöver internetuppkoppling för att lyssna på våra böcker. Om du vill kunna lyssna på böcker utan internetuppkoppling måste du först ladda ner hela boken till din enhet. Det gör du på följande sätt. Längst upp till vänster trycker du på Ändra. Då dyker det upp en cirkel till vänster om alla böckerna i din bokhylla. Tryck på cirkeln framför den eller de böcker du vill ladda ner och tryck sedan på den inringade symbolen. Du får upp en ruta som ber dig välja åtgärd. När du väljer Ladda ner kopia får du upp en informationsruta som berättar att du är på väg att ladda ner boken. Tryck OK. Jordglobssymbolen bredvid boken försvinner och istället syns en grå pil. När boken är helt nedladdad får du ett meddelande om detta och pilen blir blå. Att ha många böcker nedladdade på enheten tar mycket plats. Om du behöver frigöra utrymme kan du enkelt ta bort den laddade kopian av din bok. Du trycker på Ändra, väljer den eller de böcker du vill ta bort, trycker på den inringade symbolen och väljer Ta bort nedladdad fil. Då försvinner den nedladdade kopian men boken ligger ändå kvar i bokhyllan. Skulle du vilja ta bort boken permanent väljer du Ta bort från bokhyllan istället för Ta bort nedladdad fil. Nu ska vi titta närmare på hur en bok ser ut i appen och vilka navigeringsfunktioner som finns tillgängliga. Först söker vi redan på den bok vi vill lyssna på. När du trycker på boken öppnas den och inläsaren börjar läsa. I övre högra hörnet finns fyra symboler. Om du trycker på symbolen som ser ut som ett tidtagarur kan du ställa in hastigheten på uppläsningen så att den passar just dig. Hastigheten ändras utan att tonläget på inläsarens röst förändras. Bredvid klockan finns en hierarkisymbol. Genom att trycka på den ser du bokens struktur och kan välja vilket kapitel eller vilken rubrik du vill lyssna på. När du väljer rubrik kommer du tillbaka till uppspelningen och hamnar på vald rubrik. Om det är en speciell sida du söker kan du hitta även den via hierarkisymbolen. Trycker du på sida här kan du se hur många sidor boken har och kan lätt välja den sidan du söker. Ett tryck och appen tar dig dit du vill. Som ett tredje alternativ under hierarkisymbolen finns Bokmärken. Här hamnar de bokmärken du väljer att skapa i din bok. I exemplet är inga bokmärken inlagda än. Så vi går tillbaka till uppspelningen och trycker på Bokmärkesymbolen för att skapa ett bokmärke. Här väljer du vad du vill döpa ditt bokmärke till och trycker sedan på Klar. När bokmärket väl är sparat kan du hitta det igen genom att trycka på hierarkisymbolen och välja bokmärken. Minnesfunktionen som kommer ihåg vad du har i bokhyllan, var du slutade läsa senast i din bok och de bokmärken du lagt till är saker som är specifika för ditt konto. Detta gör att bokhyllan ser likadan ut oavsett vilken telefon eller läsplatta du loggar in på. Den sista symbolen överst till höger är ett förstoringsglas. Här kan du söka efter ord i texten. Eftersom boken endast har sidnummer, rubriker och kapitel är det endast möjligt att söka på ord i rubrikerna och kapitlen. Om du skriver himmel får du två träffar. Välj den du vill lyssna på och tryck på den, så börjar uppläsningen. Nu ska vi titta närmare på appens navigationsfunktioner. I nederkanten finns fem klickbara symboler. Med den mellersta spelar du upp och pausar. Den vänstra hoppar bakåt, den högra framåt. Pilarna som pekar upp respektive ner använder du när du ska ändra navigationsläge. De som finns är Hoppa 5 minuter, 60 sekunder 30 sekunder, sida, fras samt nivåer. Nivåer står för kapitel och rubriker. Den gula markeringen visar var i boken du befinner dig. Nu ska vi gå igenom de inställningar appen har och vilka ändringar du kan göra i dem. Om du trycker på kugghjulet längst upp till höger kommer du till inställningsmenyn. Här ser du de områden du kan påverka sorterade under sektioner. Först har vi textinställningar. Här kan du göra ändringar på följande områden. Typsnitt Bokstävernas storlek Färgen på typsnittet Bakgrundsfärgen i spelaren Den andra sektionen är färgen på textmarkeringen. Här kan du bestämma vilken färg du vill ha på både texten och bakgrunden. Den sista sektionen är klickbara zoner. Här kan du välja att spelaren ska visa navigationssymbolerna på ett annat sätt än i det vi gick igenom tidigare. Om du väljer Använd klickbara zoner försvinner verktygsfältet i spelaren och symbolerna hamnar istället mitt på skärmen. Symbolerna fungerar på samma sätt som när de låg i verktygsfältet. Om du har lyssnat ett tag försvinner de från skärmen. Vill du kunna navigera vidare i boken är det bara att du rör skärmen på din enhet så dyker de upp igen. Om du går tillbaka till inställningsmenyn finns här ytterligare ett menyval som heter Allmänt. Här kan du välja att ställa in appen så att den loggar in dig automatiskt varje gång du startar den. Om flera användare ska använda samma enhet är det bättre att inte ha detta val ifyllt. Vill du ändra användare på enheten gör du också det här. Du kan också ställa in om du vill att dina böcker ska laddas ner automatiskt när de läggs till i bokhyllan istället för att de ska streamas. Du kan också ändra vyn i din bokhylla samt välja hur du vill att den ska sorteras. Här kan du välja att sortera böckerna i den ordning du lagt till dem i din bokhylla eller efter böckernas titel eller författare. Väljer du offline hamnar de böcker du laddat ner överst i din bokhylla. Slutligen finns ett val längst ner under Allmänt där du ställer in om appen ska använda mobildata eller inte. Om du har den inställd på att använda mobildata kommer appen endast åt de böcker du laddat ner om du inte har tillgång till ett trådlöst nätverk. Om du skulle ha ytterligare frågor får du gärna höra av dig till oss på Inläsningstjänst. Ring 08 556 11550 eller maila på kundtjänst at